vi ska ju klara att ta oss tillbaka på något vis. Heading for Hardangervidda, Europe's largest mountain plateau, we were in for a big challenge. Bringing our canoe, we planned to carry the canoe up the mountains about 20 kilometers, using lakes we passed to catch up speed and ease the burden. Heading for the Kvenna lake, which is connected to a large water system of streams and small lakes, we were hoping to use it to efficiently transfer deep into the mountain plateau. An adventure allowing us to see large parts of this beautiful area in a short time. And at some point, depending on how successful we were, we planned to cut through the landscape, finding ourselves a route that would close the circuit and get us back to the car. All this in 4 efficient days. Which seemed to be a somewhat doable plan on the map. Day 1. Up hills we go with our canoe. Eller känner vi? Nej, jag tror absolut att vi känner på det. Jag tror det är lite avlastning så att det kommer gå lite lättare sen. Det är skitbra så vi medvind så vi kan bara behöva driva bort det. Ja, då är det premiärtid då. Att paddla i det här är ju faktiskt... Jag tror att det är den som är i kopplingen. Vi kör en liten lunchpaus. Bernt, fixa käket. Ja, men vi gick, ja, men det är bra. För när jag gick och handlade, då var jag så här, jäklar vad jag har... Jag tycker det är lite klurigt det här med mat. Alltså att man... Nej, men jag har så att vi ska kunna äta. Men vad är det då? Men det är någon korv. Ja. Och kantareller. Den här ska ju vara med torrmjölk sen. Jag var på väg att ta med en riktig crème fraîche och äta den första kvällen. Men jag bara, nej, nu måste vi packa lätt. Nu kör vi, den här är nog kvart. Det är inga träd nästan här. Och det kommer inte bli bättre heller. Så vi råkar hitta pinnar här och var, så samlar vi dem. Och hoppas vi att vi kanske kan göra en liten eld som vi kan mysa med ikväll. Än så länge har vi kanske inte så räcker, men... Det blir kanske en 10 minuters brasa i alla fall. Ska vi alltså prova pulka backen? Kevin, har du varit i den här sitsen förut? Jag är mer ny för det här med vinterfattning. Men, då finns det ju vatten där nere. Jo, en liten stöcka vi fick paddan av det.
Det får vi leva på. Ja, nu kör vi. Man är inte skyntra upp ett vatten eller? Men det var så här ungefär som vi skulle fira med en öl. Kalle öl. Och att vi har tagit den längsta sebatten. Enkelt att lida vidare. Men nu är vi halvvägs så i realiteten. Lite halvsur ved. Jävligt begåvad friluftsexkursion här. Och fiske också. Ja, det är tillbaka där nere. Godnattfjällen. Är du redo? Ja, okej. Okej, plåstra om då. Är det optimistiskt att ta med sig fiskespö eller? Kevin, ja. Kan du berätta om din fisketur? Nu? Du ska ut alltså och fiska och paddla. Är din plan? Det gäller ju inte att göra det så lätt för sig. Det här är den nedre änden av sjön. Så nu så blir det faktiskt att vi går och hämtar kanot och våra väskor. Så tar vi och kör på. Väldigt praktiskt. Men här är ganska där tror jag på. Hur går det? Ja, sista lyftet då, för idag. Det är eller? Då var man framme vid Kvennsjöen. Tar sig. Jag tror vi har kommit ungefär lite mer än halvvägs bara på vatten.
Ja, men tricket då. Stenarna. Framförallt småstenar, de som ligger där, som vi värmde upp. Och så kör man med lite kallt vatten som blir lagom varma. Och så i en strumpa. Och så sen lägga i sovsäcken för fötterna. Det är skitenkelt, för man behöver bara gå runt hela fjället. Samla lite ved. Bär med sig 3-4 mil. Och sen kan man värma en liten sten som man bränner sig på. Ja, just. Och så de här stora då. Men då kan man ställa skor uppe på dem. Eller lägga strumpor och sådär, så blir det torrt. Nästan torrt. Planen var att ta oss bort dit från början. Det blåser väldigt kraftigt. Jag försökte kika lite bort där. Jag kikade och så det ser ut som att det är isbrott. Så man behöver kunna ta sig igenom längst ner där. Och sen ser det ganska långt bort. Vi ska ju klara att ta oss tillbaka på ett litet bil. Lämnar vi lägerplatsen. Det var ju en schysst lägerplats egentligen. Ja. Stor sjöpaddling. Ska till det där fjället där. Till slut. Min hund hade älskat att vara här. Hon kunde äta bajs och jaga får. Och så finns det snö. Det är liksom, det är allt hon behöver för att vara lycklig. Nu ska jag faktiskt Kevin få konjak och mat. Mm. Det var faktiskt värt att gå 2 mil idag för det här. Ja. Det tror jag vi har gjort med marginal. Det tror jag också. Vi säger att det är 2,5 mil. Ja, vi ser. Snyggt. Men... har vi hittat mask? Men ingen fisk. De 3 enda maskarna på fjället. Ja. Och de tänkte vi använda till att döda den sista lilla öringen. Om det går. Sitter du och rensar fisk, va? Det är en morgon värd att kliva upp till i alla fall. Är det det? Ute på lite morgonpromenad och rekar. Ifall det går att eventuellt paddla i den här ån, men det tror jag inte. Mm.
vi ska göra. Så ska vi gå ner mot det hållet. Nästan nere där. Yeah.